Tjänare, Stefan här. Ja, idag blåser verkligen vårens vindar i Hälsingland. Och det betyder att det är ju inte alldeles för långt kvar tills det är vårbruk. Och då gäller det att ha ordning på utrustningen. Så det är det jag tänkte att vi skulle ägna dagens film åt. Och ta och serva upp den här traktorn jag står lutad mig mot. En case. Och så vill jag även berätta att jag har inlett ett betalt samarbete med Olsson Parts. Ja. Men innan vi sätter igång med servicen så tycker jag vi tar av lastaren. För det är mycket trevligare då. Vi ses här inne igen alldeles strax. Så, gott folk. Nu är ju lastaren avtagen. Och av ren vana så tog jag ju i lastarspaken nu och skulle sänka ner den. Vilket är det sista man gör när man parkerar en lastartraktor av säkerhetsskäl. Så kan det vara med vanans makt. Det vi ska göra idag, det är att vi ska serva motorn med ny olja då. Nytt filter. Ja, vi ska i princip byta alla filter på maskin. Och det här med att man byter olja, varför gör man det? Jo, exempelvis då i en förbränningsmotor som den här så blir ju oljan mättad. En dieselmotor avger ju svavel bland annat. Och då tar ju oljan upp det här. Och till slut så blir ju den smörjande funktionen sämre. Därav att man byter olja. Och det man bör tänka på, det är ju att man ska byta olja när den är varm. För att då följer de här partiklarna med. Det som händer annars när motorn står länge eller transmissioner och så, det är att partiklar sjunker till botten. Och så tappar man ur olja och då följer inte det här med. Så att det passar ju bra nu att jag har kört lite innan. Och om man tänker den kallare årstiden, vilken är just nu, då är det ju samma sak med axlar och sånt. Så har man möjlighet så är det ju väldigt lämpligt att byta olja i arbetsdagens slut då. För då är ju axlarna genomvarm. Annars kan man ju fara hälsa på svärmor eller någon annan man tycker om med traktorn. Så är de ju varm sen då. Men nu är det redan gjort. Så nu tar vi och hissar huven och börjar på och släpper ur lite vätskor och byter filter. Ingen tid att förlora. Ja, anledningen att jag sitter här nu, det är för att jag måste styra olja med en plåt. För oljetappålet sitter på sidan på tråget. Och så är det ju rätt så stor volym med den här maskinen. Oljevolym. Så jag måste begränsa flödet lite. Men så fort det är lite mindre olja kvar så kan det rinna ut själv. Och då ska vi gå och titta på filterna under tiden. Så, bakom mig här nu så har jag en filtersats. Och när man pratar om filtersatser så pratar man ju om olika storlekar på dem. En maskintillverkare uppger ju i antal körda timmar. Vi säger som exempel, när du har kört 500 timmar, då ska du byta de här vätskorna och filter. Och när du har kört 1000 timmar, då ska du utöver de första även byta de här. Och det är någonting du kan få hjälp med om du beställer hos Olsson Parts. Och då gäller det att ha koll på årsmodell och maskintyp. Och i vissa fall så kan det vara bra att ha koll på chassinummer också. För att
mitt i en serie, säg exempelvis 1998, i slutet där kanske de bytte till ett annat filter eller någonting. Men det kan du också få hjälp med. Men jag tycker ändå att när man har fått hem filterna så ska man ta sig en liten stund och jämföra med de gamla. Så man är säker på att det är rätt som man sätter dit. Nu är det dags att fortsätta med service på den här traktorn. Och då tycker jag att vi pratar om respektive filter under resans gång. Vi ska göra färdigt motorn nu. Och sen tar vi transmission. Och sist så tar vi hytten. Och vad gäller motorn så ska vi ju ta lös oljefilter och dränera det. Men innan det, först av allt, tycker jag vi ska sätta dit den här killen. Oljepluggen. För det här är ingenting man vill glömma. För då är det ju ingen vits att fylla på någon ny olja. Och tänk på att byta kopparbricka och dra den här i rätt moment. För varken för hårt eller för löst är ju bra. Ja, då ger jag min under och sätter dit den här. Och vad gäller madrassen har jag ärligt tagit den av grabben min. Ja. Ja, med motoroljefilter löstaget så är det ju dags att dränera det. Och det behöver ju inte vara mer avancerat än att man ställer det på ett galler så här. Och jag brukar ta för vana att göra det, för då har man ju ett dränerat och torrt filter som är mycket trevligare att hantera sen. Och nu är det ju dags att kontrollera så att vi har fått rätt. Och i det här fallet så råder det ju inga tvivel, utan det är ju bara att läsa på siffrorna och det är precis samma. Och nu när vi ska montera det nya filtret, då sitter ju det här filtret upp och ner så här. Och då tycker jag man ska fylla upp dem först. Så inte oljepumpen ska behöva fylla det innan det går ut olja ut i lagren av det. Så nu fyller vi det här med motorolja. Och så passar vi på att dra på en tunn film med motorolja här på tätningen. För då glider det tillräckligt lätt och täta bra när man sätter dit det. Och vad gäller åtdragningsmoment, så på sånt här som kallas spin-on-filter, så allt som oftast så står det på filtret. I det här fallet så är det ju 3/4 varv sen anläggningsytan är mot här. För drar man åt det för hårt, då blir de ju väldigt svåra att få löst de här. Och det är ju samma där, drar man åt för löst, då blir det ju inte roligt heller. Och när du ska dra åt ett sånt här spin-on-filter, då finns det ju olika symboler här för att du ska kunna hålla ordning på. Ibland är det 1,5 varv och det här filtret var ju 3/4 varv. Och då kan man ju hålla koll på vart den symbolen står så att man är lättare att göra det på rätt sätt. Med oljepluggen på plats och även oljefiltret så är det dags att fylla på motorolja nu. Och då ska man inte glömma bort att dra av volymen ifrån det man fyllde i filtret. För det är ju inte bra att fylla på för mycket. Så, här har vi då dieselfiltret. Och innan jag gjorde det här med servicen nu, så tog jag högtryckstvätta motorn. Ja, hela traktorn för den delen. Och det gjorde jag av den anledningen att man inte ska få in dynga, skrot, skräp, smuts
i filter och sånt i motorn när man släpper dem. Och har man inte möjlighet att tvätta på det viset så kan man i alla fall försöka torka rent så gott det går. För ellers är det väldigt lätt att det ramlar in skräp och det vill man verkligen undvika. Vidare nu så gäller ju samma procedur. Nu tappar jag ur det här filtret och så hämtar jag det nya. Jämför så att det är samma och så tippar in ny diesel i det och så sätter vi tillbaks det. Här har jag då det nya filtret som överensstämmer med det gamla. Och det är ifyllt med diesel nu och redo att sätta dit. Det här filtret är då av typen bajonett. Och då har du den här plastringen som håller fast det. Så här räcker det med endast handkraft för att släppa och sätta dit det. I botten på filtret så har vi en liten tappkran som man kan öppna ibland. För att det som samlas ju då vatten ibland i botten här. Det kan vara kondenser från tanken och så vidare. Och då kan man ju sätta på en slang här till en behållare så kan man öppna det här ibland. Då kan man undvika mycket problem. Särskilt under den kalla årstiden. Med dieselfiltret ditsatt och klart, då är det ju dags att ge sig på luftfiltret. Och anledningen till att jag tog bort lastaren är ju inte bara den att det är mycket trevligare att arbeta. Det är ju även att lastaren är i vägen, så det är ju stört omöjligt att ta bort luftfiltret. Så att, nu har jag tagit fram tryckluft här också, så ska vi blåsa rent här när vi har tagit bort det yttre luftfiltret. För innanför det så har vi ett spärrfilter. Som ser till att det inte ska komma in något damm eller någonting, några partiklar i motorn. Så nu kan man blåsa utan att vara orolig att det går in i motorn innan man tar bort det. Och det var faktiskt inte så farligt som jag trodde. Jag ska gå och hämta några nycklar nu för att släppa det här. Ja, under tiden jag öppnar kartongerna här så kan jag ju prata om vad som händer om man kör med dåligt luftfilter. Kör man med ett luftfilter som släpper igenom för mycket på grund av att det är trasigt, deformerat, gammalt på något vis. Och då följer det partiklar med in i insuget då. Vilket gör att motorn slits ju enormt. Lopperna blir dåliga, kolvar, allt det här. Och har man turboaggregat på motorn då är det riktigt dåligt. Och kör man med ett igensatt filter, det innebär ju att motorn inte får sig tillräckligt med luft. Vilket ger felaktiga, ja du får ju helt fel blandningsförhållanden. En motor som svartryker och så det är inte alls bra. Dålig bränsleekonomi och miljömässigt. Samma när man pratar oljefilter. Varför ska man byta i rätt intervaller? Jo, de här partiklarna jag pratade om tidigare i filmen. Det som blir är ju att det kan ju fastna då på väggar inne i motorn och så vidare, skrymslen. Och när man byter olja senare, då lösgör den här oljan de här partiklarna. Vilket gör att det här kan fastna i filter som imploderar, de går sönder inuti. För de blir så full av den här dyngan.
Så att man tänker att man gör sig en björntjänst om man inte servar i tid. Så är det. Så enkelt är det. Nåväl. Det yttre filtret ser ut att stämma mycket bra. Om jag jämför. Och det inre har ju en krage här. Eller 2 kragar som inte den andra har. Jag ska kolla, men i övrigt ser det likadant ut. Så det här går säkert dit. Jag ska gå och titta där nu. Och efter det här så ska vi byta avluftningsfilter på motorn. Och det är en slemmig, äcklig, otäck sak uppe på ventilkåpa där. Som även talar om lite om hur motorn mår. Och efter det då ska vi ge oss på hydrauliken. Ja, nu ska vi se hur det här fungerar. Jo då, det passar alldeles utmärkt. Och sen hade det en sån läcker rosa färg. Det finns de som gillar det, ja. Jodå, det stämmer bra. Det är även med en ny O-ring till locket där. Så jag ska passa på att byta den och göra rent nere i huset. Det är väldigt trångt där det här sitter. Så därför kommer jag inte kunna filma just där jag gör det, tyvärr. Men när det här är gjort, då är det färdigt med motorn. Eller färdigt är det inte med den, men då är den nyservad. Så ska jag säga. Ja, återigen ett ställe där det är lite svårt att filma. Och som synes även att göra rent. Då måste man ju ta bort bakhjul och allting. Utan det jag får göra nu, det är för att jag får göra rent innan jag monterar det nya filtret. Och filter i fråga är ju ett spin-on-filter, ett tryckfilter. Så här går ju hydraultrycket igenom. Så här är det väldigt viktigt att man får fast det här ordentligt så att du inte får ett läckage. Ja, nu har jag det nya filtret med mig. Jag har varit ner en gång innan och gjort rent ordentligt. Och jag har ströket på olja här på O-ringen. Och så ska jag dra fast det här filtret. Och det här filtret är ju liggande då i placeringen. Så att det här går ju inte att förfylla. Utan det här monterar man direkt och sen fyller oljepumpen upp det här då. Så där, då sitter filtret där. Nu ska jag byta ett till hydraulfilter för filtret här nu då. Och när det är bytt, då är alla vätskefilter bytt. Då är vi färdiga med det och då ska vi ge oss på hytten. Ja, nu har jag tagit löst det här större hydraulfiltret. Och gänga löst ett par varv så att det får rinna ur innan jag tar löset. Och då är det ju så här att ju större balja man har under traktorn, desto bättre är det. Och när det här har runnit ur, då tar vi lös det. Så ska vi göra ren anläggningsytorna. Och sen dit med det nya. Så där. Då var det färdigt med oljefilterna. Det vi ska göra nu det är att provstarta och så kolla vätskor och sånt. För sen kan man ju tvätta av sig tills man ska hålla på med hytten. Och före provstart så är det viktigt att man luftar bränslesystemet när man har öppnat det.
Nu bytte jag ju bara filter så jag har inte haft det så här själva pumpen någonting. Och en sån här lite modernare maskin har ju en elektrisk matarpump. Så den lät jag gå förut när jag höll på med några av de andra filterna. På så vis att jag hade tändningen på. Så med lite tur nu så går den här igång och kommer att gå bra. Det återstår att se. Så tjurigt var det ju inte. Nu kommer här maskinen och får stå och gå ett tag så olja blir varm och det går igenom allting. Och sen ska vi kolla vätskor innan vi ger oss på hytten. Ja, traktorn fick stå och gå några minuter och under tiden tog jag och städa lite. Sen har den stått still ett par minuter också och nu är det dags att kolla olja. Och oljestickan sitter fantastiskt fint gömd bakom lastarjärnet här. Och det är ju en väldigt tillfredsställelse när olja är så ren och fin. Just när den är nybytt. Och den ligger mitt mellan markeringarna. Ja, det går att fylla i lite extra om man vill det. Men jag känner mig nöjd så här. Då återstår ju bara transmissionsolja här bak. Men för att ni där hemma ska slippa vänta så har jag redan fixat det. Så nu är det färdigt. Och när man pratar om oljor till maskiner så är det viktigt att man får rätt olja till rätt maskin. Men där har Olsson Parts redan gjort jobbet. Så har du koll på vilken maskin du har, då har de koll på vilken olja du behöver. Och så vill jag även berätta att det är en enkel beställning. Om du väljer att beställa via hemsidan så är det väldigt enkelt att skriva in maskintyp och hitta reservdelar och grejer på det viset. Och vill du inte det så finns det ju en trevlig kundmottagning med säljare som gärna tar hand om dig. Ja. Men nu tror jag det är dags för mig att tvätta händerna. Och sen sätter vi fart på hytten hörni. Och där var ju servicen färdig. Nu står jag här med en nyservad traktor bakom mig. Redo att möta vårbruket. Och det här med att tvätta händerna, det glömde jag visst bort. Men det är ungefär samma det här som att jag bytte filter i hytten. Jag som alltid kör med bakruta öppen. Det var nog mer bara för att visa hur det går till. Jag tackar er så mycket för att ni har tittat på det här. Vi ses i nästa video. Hej med er!